sant. Kokos. Kokos. Kokonut. Att han liksom skär de här frukterna varje dag. Antar vi. Alltså det är ju sjukt. Går upp klockan 6 och börjar skära frukt. Ja. Inte vad det är. Smak som en drink. Lite kärnkål. Kaffet. Det gick bra. Okej, vad räddar du? Kaffet är lite svagt, men det är ju... Det är vi svenskar som ska ha så jäkla stark kaffe. Så det är svårt. Och till frysa Lars. Ni yogade i morse. Mm. Hur var det? Ja, vad har tid på det? Svårt med balansen. Hur tyckte du att det gick för pappa? Han var jätteduktig. Ja. Vloggen från Bergamo i 50 minuter efter att jag grovklippt den. Ja, bra. Jag fick ju en allergisk reaktion igår. Vi åt glass på i Bersalini, eller vad heter det? Bardolino. Bardolino. Mm. Bardolino. Och jag tog bara en cookiesglass. Och, men sen efter typ en tugga så känner jag nu kli, alltså bara känns konstigt i halsen. Och sen men jag fortsatte äta för jag bara, det är ju ingen nötter i den här, eller jordnötter i den här kakan liksom. Åh, i handen. Nu stannar den här. Ja. Kolla så gullig. Ja. Men sen så kändes det blev försvann liksom inte så började kändes så. Ja, så då förstår jag ju att antingen så låg det någon Snickers glass bredvid eller så har de inte rengjort sleven och det är tydligen ett vanligt problem att speciellt när de inte är i Sverige att det är samma slevar till allt. Så men i Sverige så kan man säga, kan ni ta en ny slev eller ta en ny, öppna en ny förpackning liksom. Så vi får se om jag vågar äta mer glass den här semestern. Men ja, så jag är väldigt hungrig nu för jag är tvungen att... Jag hade inga jättebrett med mig. Så det är en katastrof. Så himla gullig. Min kompis David har precis skaffat sig en liten valp. Kanske ska hänga med den. När man kommer hem. De ser ju inte... Och grazie. De ser inte på samma sätt i alla fall. Nej, men de har en annan form av... Jag har insett att jag inte har någon svank alls. Och det gör att jag kan typ inte ligga, sån här är ju böjd. Så jag kan inte ligga och sola rygg för att jag får så ont i ryggen. Så hur fasigen får man mer svank? För det är svinjobbigt att jag inte kan sola rygg. Nej, men jag kan inte ligga på mage utan att få ont i ryggen. Så det här är ändå så att jag kan sola ryggen då, sitta och sola ryggen. Så nu ska jag sitta och läsa lite bok, men det är så skönt. I min lilla hand. Ja. Då fick jag reda precis då på att vi ska åka tåg till Venedig. Men det är bättre för att om man åker bil så kan man tydligen inte parkera. Alltså det är jättesvårt på parkering. Så istället för då en och en halv timmes bilfärd så kommer det vara 2 timmars tåg. Men det kommer kanske bli bättre så att vi slipper åka in där och parkera. Det kanske är jättesvårt. Så om vi åker tåg så kommer vi hamna liksom precis i city direkt. Så det är nog bättre. Men alltså, man har inte saknat de där jäkla tågen alltså. Men ja, nu är klockan 10:11. Viktigt dricka vatten. Idag ska det tydligen bli temperaturrekord i Östergötland i Sverige på 38 grader. Vi kommer ha i Venedig som mest 34. Men det ligger liksom över kusten så blir svaret. Nu är jag som sitter och pratar vänder med er, vad roligt. Det är bara en hel dag kvar efter här. Och det känns, alltså vi har ju gjort så jäkla mycket de här dagarna. Så liksom jag har inte, det känns inte som att man har haft semester. Det var så himla mycket att liksom bearbeta efter varje dag. Så jag bara, jag måste hem och ha lite semester efter här. Men det är så tråkigt det, när jag kom hem, då åker Linnea till Albanien. Så alltså vi kommer ju inte vara, alltså...
Vi är liksom borta från varandra i så här en och en halv månad typ. Alltså det är sinnessjukt. Det är så jävla tråkigt. Men, sånt är livet. Jag skulle upp snart och tvätta håret, för det har jag inte gjort på väldigt länge. Det är väldigt äckligt. Och ha en lite fin outfit. Ja, vi får se om jag orkar. Jag sätter på lite mascara, kanske lite krämbronser, och det är det. Men ja, och bada den sista gången. Vi har ju en dag imorgon i alla fall, så då känner jag att jag kan chilla och sola och bara ligga och inte göra någonting. Nu ska jag äntligen ta håret. Det var ju så jäkla länge sedan. Det här är min användning. Så jag använder Björn Lexén för tillfället. Vad mycket man ser. Björn Lexén från, eller ja, Repair-serien. Very nice. Det var också någon som räddade mitt hår från att vara orange. Så det ska bli underbart. Så vi åker om mindre än en timme. Det här känns lite varmt och lite naket, men ja, don't know. Då blir det här outfiten. Så vad ska man göra för någonting? Kanske lite krämbronser och mascara och lite rouge typ. Ska du visa din klänning, Emily? Ja, jag tänkte att du skulle dra upp dragkedjan. Thank you. Wow! Lite olika stil på klänningen. Det är inte riktigt samma. Så vi får nog gå 3 meter ifrån varandra, tror jag. Ja. Så det är använt här borta. Jag tror inte ens den här finns kvar. Milani Stick Foundation. I färgen Nutmeg. Jag tar på svampen. Jag har haft på mig Kajas SPF under. Slängde dina handduken i duschen eller? Mm. På golvet liksom. Ja. Så jag tar en makeup lotion. Stick, älskar den här. Just bring out the eyes. Och det är väl det. Sen tar jag milk makeup. Så att det håller bättre. Sen tänkte jag bara fylla i mina bryn lite. Med Wet n Wild. Och så att brynen blir så mycket ljusare. Av solen såklart. Och sen en mascara från Benefit. Sen tar jag lite Whirl och bara så här den ner läppen lite. Det kommer försvinna efter ett tag, men det är kul. Och sen bara lite av min palett. Jag ser lite reklam för min ögonsprätt med Close Balls. Och bara tar Prosecco och sätter det här, när man har tid att sminka sig, då kör man bara. Så där, nu vill jag sätta på lite mer. Varför inte? Alltså, lite Kajas puder under ögonen. Jag bara den ser någon skön på mitt hår när jag kommer hem. Det är ser Venedig ut. Venedig. Med hatten. Jag ser mer ut som typ Småland. Småland. Ja. Mamma sa att jag inte får gå in i kyrkan i den här kameran. Nej, men då går inte jag in i kyrkan. Alltså det är inte svårare än så. Det kommer också 100 grader. Alltså inte i kyrkan, men alltså utanför. Och om vad passar det sig bättre om jag vänder på den. Jag kan ju ha den på andra hållet. Så jag har den här fram. Jaha. Så måste du mena kjolen på mikrofonen. Jag kan ju gå runt så här. Ja. Det är mer täckande. Det är en klänning. Bara slitsen går dit. Ja. Vi har parkerat bilen och så är det dags att fylla våra vattenflaskor. Så nu är vi i Desenzano. Och ja, så ska vi ta tåg till Verona.
Från Verona till Venedig, right? Yes. Mm. Så bra väska för outfiten. Mm. Och så har vi någon typ av stazione. Stazione. Ja. Jag svettas redan här. Då Emily, hon hittar inte sin plånbok. Du har så himla mycket saker i din väska. Varför biljett behöver man? Du som är resledare, varför biljett behöver man? Ni ska ju faktiskt inte behöva någon biljett. Ni ska bara lägga till den här resan i ett pass. Ja, det gick. Ja, den här resan går. En i alla fall. Och sen det är jag och pappa som behöver köpa vanliga biljetter liksom. Okej. Okay. Smidigt. Vi ska köpa mackor så vi kan äta på tåget. Jag är hungrig där bara. För att överleva. Sån jäkla kaffemaskin här. Espressomaskin. Tio kvar. Jag håller på att grilla med mackorna i så här 5 minuter. Men nu var de klara. Alltså det värmas inte. Då är vi på tåget. Tillsammans med tågluffar och så. Jag förstår inte, det fanns ju en massa platser där nere. Hur var den? Varm. Någon glassställe här så att vi har någonting att göra i en timme. Vad är glass då? White chocolate. Oh! Chocolate hazelnut, classic. Det är lite samma som hemma men... Ja, jag är ju så jäkla vanilla. Tar liksom vit chokladglass. Mamma, hur var din? God. Hej, Sunna. Hur var din, pappa? Ja, jag försöker få ner på vad den smakar. Det var ju två riktiga tågluffare på tåget. Fokus. Alltså seriöst. Vad annars man fokuserar på? Och då frågade vi om vi skulle, alla skulle till Venedig. Då frågade vi om vi skulle festa i Venedig. Det hade dock varit intressant hur liksom, klubbarna är i Venedig. I och med att det är en så otroligt gammal stad. Eller? Eller hur tror du att klubbarna ser ut där? Det är säkert som på många andra ställen. Nu känner jag dock att jag skulle vilja åka runt och besöka olika städer med någon kompis in typ. Tågluffa? Mm. Då är det okej. Mm. Med tågluffa och festa. Ja. Nästa sommar. Är det något? Vi ska sitta här i en halvtimme till. Det är inte så långt. Nej. Ja, då har vi gått på tåget. Väldigt svalt tåg. Mm. Ja, så det funkar. Mm. Har du sagt till vloggen att du vill åka på tåg och på festa nästa sommar? Ja, jag sa det. Okay. Ja. Men det kan ändras efter de här tågen. Ja, du är liksom, det är verkligen baserat på hur sista tåget har gått. Ja.
Det sista du upplevt med tåg. För det är väldigt irriterande att hålla på och vänta så länge. Mm. Hoppas att tågresan går smidigt hem då. Jag tvivlar på det. För du tror att alla kommer vilja åka hem samtidigt. Fast nej, vi kommer åka lite tidigare. Ja. Framme i Venedig. Har börjat tagga på att ta coola bilder? Jag vet inte. Nu får jag vara taggad på lite. Ja. Vilket håll? Men gud, nu är kanalen här. Oh my god. Åh, herregud! Helt sjukt att vi är här nu. Så skönt med hatt, alltså. Då ska vi alltså ta de här båttaxisarna. De går på kanalen för vi ska till Sankt Markusplatsen. Som då är tiden det kändaste här i Venedig. Så det känns bra. Så ska vi köpa biljetter dit. Där är människorna. Vi kan ta buss. 5,1 eller 4,1. Det går en 24. Så, exakt, så då köper vi. Vi har i 75 minuter. Finns det något annat? Det är daily pass. Nej, vänta, är det där 75? Ja, det måste vara. För 75. Då undrar jag, vad kostar en dag? Jag hann hålla. Så vi betalade 330 euro för 300 spänn. För att få för 72 minuter. 75 minuter, ja. 75 minuter. Ja. För fyra personer. Ja. Andiamo all'interno coi bagagli. Vänder om. Ja. Herregud. Här har vi båtarna vi ska åka. Här var det lite svalare. Eller? Ja, en båten. Här var det en vind. Så det var väldigt trevligt. Time after time. Vilken trevlig toalett. Står den här och kliver på båten bara, ni måste ha face mask. Det här är ju face mask. Vi har ju face mask. Men kvinnor och barn, ni som hänger under. Den här? Ja, vad kostar den? Va? No price. Hur så? Vill du ha den? Alltså för mina fotoprojekt. Jo, jag fattar. Nej, men nej, nej, nej. Åh, wow. Åh, herregud. Vart är man? Åh gud vad vackert.
Ja, så sjöng. David är kända, Sankt Markus. Är det Sankt? Sankt Markus. Ja, det var det väl. Ja, kleine. Men då kommer jag på rollen från Venedig, eller vad är det? Mhm. Jättegott att det är någon liv, då vet vi hur den ska se ut. Mm, väldigt uppfriskande. Mm, bra. Smakar inte mycket mer. Nej, men bra. Det är tydligen en grej att dela ut chips i Italien. Vi klagar inte. Föräldrarna hittar ju, har ju svårt att hitta hit. Yummy. Och så en äppeljuice med plastsugrör, inte ofta man ser. Ser väldigt tacky ut. Vad sa du? Med plastsugrör. Väldigt, vad ser du? Tacky. Men det passar min väska. Absolut. Alltså den här. Det är min outfit. Och det här har inte funkat. Då ska vi försöka få tag på en gondol. Varför heter det gondol? Och det säger att vi har lite tidspress. Vi har inte hur många timmar som helst här. Vi får bara, vi kan bara vara här i en timme och 10 minuter. Ja, en timme och 2 minuter. En timme och 2 minuter, vi ska hinna åka gondol. Så då ska vi vänta här på att en gondol ska bli ledig. Och det kostar då 80 euro. För en halvtimme. Men det tycker vi är värt. Eller hur? Mm. Att droppa oss nära. Har vi 100? Nära en. Nära en. Grattis. Åh gud. Nej, men sen att det är roligare med en så här som åker runt än bara fram och tillbaka. Ja. Då är vi på gondolen. Mm. 100 euro. Att inte, för att 80 euro var bara att köra fram och tillbaka i kanalen. Ja. Så det kändes inte lika kul. Man vill ha en fjärdot. Så ska han stå där och bara raj, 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 raj. Alltså så himla sjukt. Ja. Ja, så vi vet inte om vi hinner med något tåg hem eller hur, vad som händer. Vi är på semester. Det löser sig. Ja. Det här är en bra thumbnail. Mm. Allting är... Ja, snart kommer du ju liksom åka upp vatten in dit. Det är därför det är stängt. Nu ska det fotas. Är vi redo? Första tåget. Det gör att vi har 5 minuters byte i Verona. Om vi inte hinner med det tåget så måste vi ta taxi. Då har vi Palazzo Ducale till höger här. Är du reseledare nu? Ja, det är Palazzo Museum i gotisk stil. Då ska vi vandra 30 minuter till stationen så vi slipper ta en båttaxi. Så nu strosar vi.
Runt här, det är väldigt mycket butiker, vilket det kanske inte så rätt skulle vara. Oj, nu är batteriet snart slut här. Nu är snart min telefon som får filma. Men ja. En stad utan bilar, sa ju pappa. Oj, här var bra. En stad utan bilar. Ljus. Så vi hamnar på något random ställe och ska äta någon sån här pizza. Som blir vår middag. Vi har 9 minuter kvar att gå till receptionen. Ja. Och klockan är 7:45. Ja, då är det att springa till stationen. Tågen. Så hoppas att ingen annan vill åka tåg. Då är vi ännu på tåget. Så döda, eller? De är väldigt höga. Men nu är de kladdiga, så nu måste vi ha så här. Så nu är 1:20 på det här tåget. Thank you.